Så vi ska lösa ekvationen som ser ut så här. Jag multiplicerar med nämnaren här på båda sidan. Så här får jag då att 2 parentes 4 3 det är lika med 5. För när jag multiplicerar med den här nämnaren på båda sidor så kommer ju den här, det här jag multiplicerar med på högersidan, 4 minus 3z, att gå att förenkla bort mot nämnaren. här Det är det som är vitsen. och Jag bara får den här nämnaren här uppe på vänstersidan. Så 2 multiplicerat med 4 det är 8 minus 2 gånger 3x. Det blir minus 6z. inte x förlåt och Det här är lika med 5. Och Här så vill jag ha z positivt så jag adderar 6z på båda sidor. Så får jag 8 är lika med 5 plus 6z. Sedan så subtraherar jag 5 på båda sidorna så får jag 3 är lika med 6z. Sedan så dividerar jag med 6 på båda sidor. Och Då får jag tre delar här, som är detsamma som en halv. Är lika med z. Och så skriver vi om det så att z kommer först. Så z är lika med en halv. Eller om man vill skriva i decimalform så är ju en halv det är lika med 0,5. Men jag tycker rationella tal är vackra, så att jag skulle låta det stå så här som en halv.